Jag ringer upp IMI, Integritetsskyddsmyndigheten. Smygfilmar ICA sina kunder. Brev till IMI, Integritetsskyddsmyndigheten, fredag 28 oktober 2022. Hej, när jag handlade på ICA i förrgår så upptäckte jag en kamera i betalterminalen som var riktad mot mitt ansikte. Kassörskan sa att det inte fanns en kamera. Jag ringde ICA kundtjänst igår som bekräftade att det fanns kameror i terminalerna men att de inte användes. Jag frågade hur jag som kund kan vara säker på att så är fallet, vilket ICA kundtjänst inte kunde svara på. När jag har efterforskat och pratat med personal som tidigare arbetat med detta betalsystem på ICA Bank så bekräftar de att ICA Bank har tillgång till all hårdvara i betalkortterminalerna. Jag vill att IMU inleder ett ärende och utreder om ICA Bank eller annan aktör utnyttjar denna möjlighet till insamling av biometrisk data utan kundens kännedom. Används kamerorna eller används de inte? Om kamerorna inte används borde ni kräva att ICA Bank monterar ur, tejpar för samtliga kameror. Om de används borde ni kräva att ICA monterar upp skyltar om att transaktionstillfället filmar kund och länkar personens ansikte till personens betalkort. Det här är ett ärende som innefattar samtliga medborgare eller individer som vistas i Sverige. Detta gäller inte enbart ICAs betalterminaler utan nästintill alla terminaler i hela Sverige. Tacksam för skyndsam behandling och återkoppling. Med vänliga hälsningar, Martin Stensö. Jag ringer IMI, Integritetsskyddsmyndigheten. Det är så att jag skulle vilja upplysa om en, vad ska man kalla det, angelägenhet som hotar samtliga medborgares integritet i samhället. Jag var inne på ICA i förrgår och handlade och så såg jag att de har bytt ut betalterminalen och att det sitter en kamera som filmar mot ansiktet. Och när jag frågade kassörskan om den här kameran så sa hon att det inte fanns någon kamera. Då pekade jag på den, men den sitter ju här, jag ser den ju. Och då, det är ingen kamera, säger hon då. Och då ringer jag till ICAs kundtjänst och då bekräftar de att det är kameror i alla terminaler. Men de säger att de inte används och att ICA Bank inte har tillgång till dem. Som ICA Bank är ju de som genomför alla transaktioner åt ICA-handlarna. Och hon rekommenderade mig då att tala med respektive ICA-handlare för att be dem att tejpa över kameran. Och då känner jag, för att det här gäller inte bara ICA då, utan det är ju nästan alla matvaruaffärer har ju liknande system och även apoteket och så. Hallå? Hallå, jag är kvar. Ja. Och det här känner jag då hotar integriteten och IMI ska ju värna om att skydda mina och dina personuppgifter som rör till exempel hälsa och ekonomi, står det på er hemsida. Mm. Och jag menar, om ICA Bank vill koppla på den här kameran och knyta ett ansikte till ett betalkort eller en kontantbetalning också, för man står ju där man står när man betalar, så kan ju de göra det när som helst. Och hur ska jag som kund veta att de inte filmar mig? Ja, det man kan göra är att du kan begära tillgång till dina personuppgifter enligt dataskyddsförordningen. Och den rättigheten gäller även när det kommer till kamerabevakning. Så den möjligheten har du att utöva din rätt till tillgång. Men det verkar alltså som att det här kanske inte är att det inte är ICA-banken. Om det är så att det är kameror som är uppsatta så skulle jag nog säga att det är mer i så fall själva butiken som har satt upp de kamerorna. Och att det kanske inte är något som ICA-banken i sig ska ha liksom satt upp eller beordrat ICA-butiken att göra. Men ni arbetar ju för att skydda mina personuppgifter.
precis. Men vilken är den främsta uppgift? För det står också att ni arbetar med och vägledning åt företag. Så, men ser ni... Ser ni allmänheten och individen som er främsta kund eller företagen? Vi finns ju till för att hjälpa både, liksom, vi hjälper företag att göra rätt genom att finnas till. Så det, men det finns ju framförallt till för att företag ska skydda privatpersoners uppgifter. Men vi tror också på att de behöver stöttning och hjälp och vägledning också för att kunna göra rätt. Och i de fall där vi kommer fram till att men här har ni inte gjort rätt, för då kan vi liksom inleda tillsyn och använda oss av våra korrigerande befogenheter. Ja. Men här ringer jag ju och har identifierat en potentiell säkerhetsrisk som berör nästan 100% av Sveriges befolkning. Och då ger du råd till mig att jag ska begära ut mina handlingar av ICA Bank som inte jag har något avtal till. Ska alla medborgare göra så då? Ja, för du ville veta liksom vad du kan göra. Och det var lite därför jag informerade om din rätt att begära tillgång. Vad du kan göra för att veta om du överhuvudtaget finns. Ifall du har liksom förekommit i den här upptagningsområdet för kameran som ska då vara uppsatt. Och den möjligheten har man att begära tillgång. Men om det skulle vara så... Så vi kräver ju inte alltid att man har begärt tillgång till sina uppgifter. Om du misstänker att en butik eller en bank har satt upp kameror fast de inte har rätt till det, då kan du lämna in ett klagomål till oss. Okej, men för att om jag går till min ICA-handlare och begär tillgång till lagrad biometrisk data om mig, då kommer ju de säga till mig att de sparar inte sånt. Och jag har inget avtal med ICA Bank. Precis, så skulle de kunna svara. Men jag tänker att det är också viktigt att veta vem man ska rikta liksom, begärning tillgång till. Ifall, du sa ju liksom att de här kameror är uppsatta i ICA-butiker. Och att ICA-banken är ju en bank då som är kopplad till ICA. Men om det är uppsatta ute i butikerna, då är det själva butiken man ska vända sig till. För med högsta sannolikhet är det de som i så fall har fattat beslut om att sätta upp de här kamerorna. Men jag vet inte om du förstår hur det fungerar, men alltså en sån där betalterminal går ju på, det har ju en IP-adress, och den som har tillgång till den då, och i det här fallet ICA Bank, kan ju göra vad de vill med hårdvaran i den. Och implementera ansiktsigenkänning på den där kameran. Eller en streckkodsigenkänning. Och jag känner att de som har tillgång till den IP-adressen och den enheten, tänk om de säljer den här datan till ett företag som tar den här rådatan och knyter ihop ansikten med betalkort. Det skulle vara värt väldigt mycket pengar. Och har ni något ärende som tittar på det här? För det gäller ju alltså samtliga ICA-handlare och apoteket och alla som är med i den där koncernen. De har ju samma betalenheter, och jag tror att Coop har liknande också. Men tycker ni att det är okej att man monterar upp kameror rakt i ansiktet på alla kunder som har möjlighet att filma när man betalar? Men det räcker då för ICA-handlaren att säga att den inte är påslagen. Och hur ska jag veta att den inte är påslagen? Ja, det är just det att om man... För jag kan inte ta ställning till ifall de har gjort fel eller inte på telefon, utan det är någonting som de själva... För det kan ju vara så. Det är inte så att det är liksom ett absolut förbud mot att sätta upp kameror i till exempel matbutiker. Utan det är i vissa fall så kanske man sätter upp kameror för att man har haft problem med brottslighet eller för att man vill förhindra olyckor. Så man behöver ha ganska starka skäl för att få kameror att bråka. Men det är ju liksom inte att det är otillåtet alla gånger, utan det kan finnas att har man de här starka skälen så kan man få kameror att bråka.
Så jag tänker att det är om man misstänker då som kund eller som kund att man blir kamerabevakad och att en viss butik inte, att man inte kan se syftet med kamerabevakning, då kan man lämna in ett klagomål till oss. Och då tittar vi närmare på det. Okej, men jag trodde det var lite det. Jag trodde det var lite det jag gjorde nu. När man klagomål, då gör man det. Liksom, man lämnar det formellt genom att vi behöver vissa typer av uppgifter. Till exempel behöver vi veta vem du är och vi behöver kontaktuppgifter till dig. Och vi behöver också lite närmare beskrivning. Vi behöver veta vem exakt som klagomålet riktas emot. Du kan också lämna in ett tips till oss, kan du göra. Men jag vet ju inte, jag vet ju inte vem jag riktar klagomålet emot, för jag vet ju inte vem det är som ser mig när jag betalar med mitt kort hos ICA-handlaren. Det kan ju vara vem som helst. Jag vet ju inte vad de har för säkerhet på sina system. Nej, jag tänker om det bestämmer att lämna in ett klagomål, så kan du rikta klagomålet både mot ICA-banken men också mot den specifika ICA-butiken. Så får vi ta ställning till. För i vissa fall så kan du, om det är otydligt vem det är som faktiskt har hand om den här kamerabevakningen, så kan vi kontakta liksom bägge verksamheterna. Har ni någon pågående utredning nu om det här? Jag kan kika här i vårt system. Det är ingenting som jag känner till. Jag kan kolla här ifall vi har något ärende. När det gäller ICA-banken så har vi inte något ärende uppe som handlar om att de skulle bedriva kamerabevakning. Nej. Men jag kan ju kolla vilken, ifall vi har något klara mål mot den specifika ICA-butiken. Vilken ICA-butik gäller det? Ja, alla ICA-butiker. För mig är det ointressant. För mig är det helt ointressant om en ICA-butik bryter mot det här. Utan det här handlar ju om att det är ett nätverk över hela Sverige av kameror. Alltså det är ju en säkerhetspolitisk fråga. Det är av den magnituden. Mellan olika länder. Ja, okej. När jag bara söker på ICA så får jag upp väldigt många sökträffar. Jag tänker det du kan göra är att du kan lämna in, du kan begära att få, att vi lämnar ut de klagomål som vi har mot olika ICA-butiker runt om i Sverige och se ifall det finns en klagomål som handlar om det här specifikt, typ om kamerabevakning. Ja, men jag tänker lite så här. Jag tänker lite så här att jag tror inte, om det är som jag befarar att den här kameran används och att den i värsta fall då säljs till tredje part, så tror inte jag att det är någonting som de specifika ICA-handlarna ingår i. Utan jag tror ju att det sker via de som har tillgång till kamerorna på distans. Så som ICA Bank till exempel. Men det kan ju vara andra också. Det kan ju vara en internetleverantör till ICA Bank. Vad vet jag? Jag vet inte hur deras organisation ser ut. Men om jag skickar en anmälan, ska jag kalla för anmälan då? Är det till registrator@imy.se eller? Du kan skicka till vår myndighetslåda. Ja. Som är imy@imy.se. Ja, precis. Och sen så såg jag här att tack för hjälpen i den här frågan. Men eran generaldirektör Lena Lindgren-Schelin, hon skriver här att året har till stor del präglats av den stora reform vi genomfört i vår klagomåls- och tillsynsprocess. Vi har gått från en standardiserad hantering av klagomål till att bedöma varje enskilt klagomål och inleda tillsyn när så är påkallat. Och då tänker jag så här, för ungefär 2 år sedan så ringde jag för att min hyresvärd monterade upp kameror i soprum, gård och trappuppgång. Och jag påtalade det här för jag tyckte att det var integritetskränkande att jag inte kunde nå min bostad utan att bli filmad. Men de tyckte inte att det var tillräckliga skäl för att tänka om gällande kamerorna. Och då ringde jag er och frågade om ni kunde hjälpa mig. Men då
då tror jag att, om jag kommer ihåg rätt, så sa ni att det krävdes synnerligen starka skäl att montera upp kameror i boendemiljö. Men det blev i alla fall rätt för fastighetsägaren att montera upp kameror. Har ni ändrat direktiv i montering av övervakningskameror i direkt anslutning till bostäder det senaste året? Det senaste året? Nej, egentligen inte. Vi följer ju de reglerna som står i liksom, dataskyddsförordningen, men också som det finns i kamerabevakningslagen. Båda lagstiftningarna, de trädde i kraft 2018. Och det är fortfarande samma sak som gäller, att man behöver ha ganska starka skäl, just med tanke på att det innebär ett väldigt stort integritetsintrång när man filmar och kamerabevakar i boendemiljöer, så behöver man ju ha väldigt starka skäl för att få kamerabevaka. Mm. Men mitt skäl då, att jag tycker att det kränker min, hotar min integritet, vilken den är svagare då än fastighetsägarens skäl? Nej, de hänger ihop skulle jag säga. Det är för att skydda de boende i bostadsrättsföreningen till exempel, som vi har. Mm. Vi har de reglerna som det finns, den typen av regler som säger att först och främst ska man alltid ha uttömt alla andra möjligheter att komma åt till exempel brottslighet, eller om man vill förebygga olyckor. Och man ser liksom att om det här fick ingen effekt, det är först liksom ett andra steg som man ska använda sig på kamerabevakning. Och så den starka skälen att man får inte kamerabevaka hur som helst bara för att man vill övervaka sina de boende, utan att det måste verkligen vara, när det gäller brottslighet så behöver också brottsligheten vara dokumenterad. Så det kan inte vara så att man sätter upp kameror bara för att i syfte att förebygga brott som aldrig har liksom förekommit så. Utan det behöver vara dokumenterat, man ska ha polisanmält det, och man ska liksom kunna visa att men det här, det rör sig faktiskt liksom brottsligheten är inträffat i den här liksom bostadsrättsföreningen. Ja, hyresrättsförening, men eller inte förening, men jag bor i en hyresrätt. Men okej, så att om du har begått ett brott, då har man ingen integritet att skydda då för de medborgare som tycker att det hotar medborgarnas integritet i alla fall. Då väger det här brottet starkare än medborgarnas integritet. Individens integritet. Ja, ofta så gör man ju det även med de boendes intresse. Om brottsligheten är någonting som påverkar de boende, så är det, man gör ju det också av hänsyn till deras liksom, intressen att inte bli utsatta för brott. Men jag tror ändå att jag någonstans förstår vad du menar och vad du syftar på. Men det handlar om att liksom väga olika intressen mot varandra. Det är som registrerat rätt till integritet och att inte bli övervakade, men också det intresse som olika typer av verksamheter har för att till exempel se till så att man inte är, att det inte förekommer brottslighet i en boendemiljö. Men jag tänker, om man drar ihop de här två fallen, vad leder det till för samhälle? Jag menar, en ICA-handlare kan ju, alla ICA-handlare i Sverige kan väl säga att de har blivit utsatta för ett brott någon gång. Och då skulle det legitimera, om de kom in med en ansökan om att montera upp kameror i kortterminalerna, då skulle ni bara godkänna det för att ja, det har begåtts ett brott här, och då är det okej att ha hur många kameror som helst. Det blir liksom ett samhälle som inte jag vill ha i alla fall. Om det är resultatet att så fort någon begår brott så tas medborgarens integritet ur bruk. Mm. Ja, alltså det här är ju som myndigheter, vi gör det att vi tillämpar den lagstiftning som finns och som egentligen som politiker har stiftat. Så ytterst är det här en politisk fråga. Så jag skulle då säga att det är tyvärr ingenting. Vi kan inte ändra den lagstiftning som finns, även om vi är med och liksom skapar praxis såklart. Så jag tänker att om du har en synpunkt eller sådär, så är det framförallt politikerna ska vända sig till som stiftar liksom våra lagar. För lagstiftningen ser ut som man gör, och vi tillämpar bara lagstiftningen som myndighet som ställer. Mm.
Men om en fastighetsägare eller ett företag då skulle vilja montera upp kameror, då är det ju bara att de anmäler ett brott och sen så kan de montera upp kameror efter det. Eller vänta tills det har begåtts ett brott och sen ansöka om och montera upp kameror. Ser ni att kameror är lösning på alla problem med brottslighet och så? Det är tyvärr ingenting jag kan svara på. Vi har inte den typen av liksom undersökningar. Nej. Nej, det förstår jag. Det kan jag inte svara på. Nej. Okej, men jag författar ett mejl till imi@imi.se och skriver ner det här. Mm, om jag gör så. Ja, absolut. Tack så mycket. Trevlig helg. Ja, tack själv. Hej. Tack för att ni lyssnade. Stötta kanalen. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensoo.